pasó? Bueno, Filito, ayúdame a andar. ¡Comien, Alex! ¡Comien, Alex! ¡Oh! Alex. Kom igen, var först. Kom igen, Alex. Sätt igång. Bra, Alex, kom igen. Go. Kom igen, Alex. Kör, Alex. Det är ganska att gå på mig också. Slå mer. Göra mer. Du kan säga till honom. Kom igen, Alex! Alex! Var först nu, kom igen! Sätt dina tekniker! Kom igen, Alex! Kom igen, Alex! Hör, fan! Bra! Kom igen, Alex! Jobba! Bra! Bra, Alex! Kom igen, bra! Igen, igen, Alex, kom igen! Där ja, bra! Så ja, bra! Kom igen, Alex! Bra, bra, Alex, kom igen! Så ja, mer! Ta han! Där ja! Kom igen, Alex! Kom igen, Rickard! Kom igen, Alex! Kom igen, Alex! Go! Kom igen, Alex! Kom igen, kom igen! Go! Där, ja! Alex!
Kör! Sparka Alex! Sparka Alex! Inte spark! Sparka, sparka! Där! Kom igen Alex! Wow! Då kör vi lugnt. Det är inte så kul fighting. Det är inte så kul fighting. Det är inte så kul fighting. Det är Bueno, Alex. Ta hem den nu, Alex. Kom igen. Kom igen, Alex. Kom igen. Där. Kom igen, Alex. Där, försvar. Där, ja, där. Ta. Kom igen, Alex. Kom igen, Alex. Det är bra, bra, bra. Och nu. Igen, Alex, kom igen. Kom igen. Ja, gå. Kom inte det, kom igen. Kom igen, Alex. Kom igen, Alex. Kom igen, kom. Kom igen, Alex. Gå, Alex, kom igen. Kör, Alex. Där är jag. Igen, Alex. Mason. Kom igen, Alex. Fokta. Kör, Alex. Igen. Igen. Ja, Alex. Kom igen, kom igen, det är långt kvar. Kom igen, Alex. Bra, Alex. Sista, Alex. Ja, sista. Jobba, Alex. Igen, Alex. Kom igen, in igen. Igen, igen, igen. Kom igen, Alex. Kom igen. Ge han lite mer. Bra, Alex. Igen, igen. Kom igen, Alex. Bra, bra. Kom igen, Alex, sista. Sista, sista. Kom igen, Alex. Kom igen, Alex. Ja, kom igen. Fan, det är klart att det är inte så att det passar in på det. Så. Och så. Vad Vinnare med 3 domare som har noll. Blå. Hej, boy. Vad är det, handskarna?